Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med energi. Roums Maskin, vi tar hand om era fastigheter. Erkomi Kontorsmöbelhuset, inreder ditt kontor. OKQ8 Voxnäsmacken, din servicestation på Hagalundsvägen 29, service med ett leende. Och Racket Center Karlstad, tennis, badminton och squash spelar du förstås hos oss. Och du ska ni känna hjärtligt välkomna till Glimt Sport och vår profilserie här där vi pratar med Emmy Holsten Skogman. Välkommen. Tack. Du kan väl berätta om dig själv. Jag är 19 år, fyller 20 i augusti, så alldeles strax. Har väl hållit på med handboll sedan jag var 10. Började mellanstadiet och spelade i Hammarö. Då hamnade jag på linjen och där har jag väl hållit mig ända fram till nu. Tog ett uppehåll den här säsongen gjorde jag. Så den här vintern så spelar jag faktiskt ingen handboll. Men nu så ser jag tillbaka igen. När kom det så att du tog uppehållet då? Jag har haft ryggproblem. Så det satte stopp. Så under den här tiden så har jag fått rehabilitera upp mig kan man ju säga. Och nu har jag inte haft något problem alls. Så det är jätteroligt. När du blir en comeback här då, om vi säger så. Var det påtryckningar från Halton? De frågade dig. Du kan väl kanske ta och prova det här och... Ja, för du var ju med på en provträning här. Mm. Ja, de ringde mig och kollade i våras någon gång var det. Och frågade om jag ville vara med. Så kom jag ner och så... Sen har det fortsatt. Har jag fått vara med. Du kom suget tillbaka? Ja, suget har alltid varit där. Så det var ju inte... Jag vill ju inte sluta. Så var det absolut inte. Utan det är jättekul att få chansen. Det tycker jag. Hur är det att komma in i Halton då, tycker du? Det är jätteroligt. Det är jättehärligt gäng, verkligen. Trivs jättebra alla... Jag har blivit väldigt bra välkomnad, verkligen. Så jag trivs hur bra som helst. Och tränaren är också superbra. Mm. Linjespelare så har du också här. Och, nu har ju Linda gått i pension här och Julia gått i pension. Ja. Vad tänker du då? Ja, det blir ju såklart en liten press på mig. Man vill ju verkligen prestera. Så jag gör ju allt vad jag kan just nu för att kunna prestera också. Fila på alla svagheter. Så får se. Jag vet inte riktigt hur det ligger till med andra spelare så, utan just nu verkar det vara jag. Men det kommer förhoppningsvis en till. Gör det. Vad har du för några styrkor tycker du själv? Jag är stark. Jag har alltid varit känd för att kunna ta i lite. Så, och speciellt nu under tiden jag haft uppehåll från handbollen så har jag verkligen kunnat lagt tid på styrketräningen. Så det är väl min största styrka. Har du för mål med vintern då? Så mycket speltid som möjligt? Ja, och framförallt för min egen del utvecklas. Det här är ju mitt första år i elitserien. Jag har ju tidigare bara spelat division 2. Så det är ju att anpassa mig så bra som möjligt, såklart. Så det är målet. Känner du när du är med på spelövningar och sådär att det är ett snabbt till det här? Ja, det är klart. Absolut. Men det går bättre och bättre för varje gång. Och jag tycker ändå att jag har väl anpassat mig ganska bra till tempot. Det är ingen som skrämmer dig? Nej, inte än så länge. Får se hur det blir. Emmy Holsten Skogman, tack för att du tog dig tid och lycka till här nu. Ja, tack så mycket. Kul. Och till er andra, ni följer väl Glimt på sociala medier, Facebook och Instagram. Vi är snart tillbaka. Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med energi. Roums Maskin, vi tar hand om era fastigheter. Erkomi Kontorsmöbelhuset, inreder ditt kontor. OKQ8 Voxnäsmacken, din servicestation på Hagalundsvägen 29, service med ett leende. Och Racket Center Karlstad, tennis, badminton och squash spelar du förstås hos oss.